Today we're following Jesper, a truck driver who drives cross borders. And this truck isn't just any truck. It's the very first serially produced Volvo electric truck in the world. Så, då är vi färdiga eller? Ja, det är vi. Nu har vi satt lastbilen på laddning så den är redo för ny runda imorgon bitti. Vi har varit i Danmark, lossat, laddat en gång, kommit hem, gått om batteri över. Så allting är gott kanon. Så tack så mycket, ha det gott! I'm thrilled that everything went so well, but this story needs to be told properly. Let's rewind and start at the beginning, shall we? We're visiting the small town of Tomelilla in the south of Sweden. This is where Ericsson's Åkeri has their base of operation. Ericssons Åkeri är ett familjeägt företag. Vi trafikerar varje dag Danmark, Tyskland, Holland, Belgien. Vi har 95 lastbilar i egen trafik och vi har 125 trailers. Vi var ju den första som fick den första Volvo serietillverkade Volvo-lastbilar och vi är lite stolta över att vi blev utvalda till det. Thank you, Gunnar. Time to meet our driver, Jesper, properly this time. Hej Jesper! God morgon! Vad ska vi göra idag? Idag ska vi köra el-lastbil. Vi ska köra upp till Helsingborg och lasta ett last vatten till Danmark. Hur mycket är det vi kör? Vi ska köra ungefär 20 ton. Okej, och nu har du laddat fullt? Nu har vi laddat fullt, ja. Så att, den är redo till att åka. Jag ska bara titta över bilen lite snabbt. Men allting ser okej ut. With the standard safety check done, it's high time to get rolling. Next stop, Helsingborg. Men kan du inte berätta lite om dig själv först? Jag heter Jesper, jag är 40 år gammal. Jag har jobbat på Ericsson i 18 år ungefär. Jag har kört lastbil totalt i 20 år. Charge is key for electric transport, so we want to keep an eye on battery levels, time and distance traveled, along with a handy location map. Jesper, hur gick det till när du blev ellastbilschaufför? Det var så att jag är den bästa föraren helt enkelt. Of course you are. Funderar du något på om batterierna kommer hålla hela vägen till Danmark nu, eller? Jag känner mig väldigt trygg, men man har lite räckviddsångest, men det var mest i början. Man får tänka om lite grann bara. Det känns ju lite som man kör på reservtanken hela tiden liksom, men nu ligger vi ungefär på 90%. Och hur långt har vi kvar? Vi har väl kört ungefär en tredjedel av sträckan, så vi kommer landa på runt 60-65% när vi kommer till Helsingborg. Just like Jesper predicted, the drive to Helsingborg was indeed buttery smooth and uneventful. Here we are at the warehouse, so let's load our cargo of bubbly water. Så nu när vi kör på el, är det någonting vi måste tänka på innan vi åker? Inget speciellt extra jämfört med att köra diesel. Så, var det sista pallen alltså? Det är sista pallen, ja. Så nu är vi packade och redo att köra? Absolut. Back in the driver's seat again and we're off to Copenhagen. Vad är det bästa med att köra ellastbil? Det är att det är tystare än diesel. Det är tystnaden alltså? Ja, det är framförallt den som är den stora fördelen. Vad skulle du säga till andra lastbilschaufförer om ellastbilar? Det är väldigt trevligt. Alltså det är en bra bil. Så länge det är en runda som passar så fungerar det jättebra. Så nu närmar vi oss Öresundsbron alltså? Ja. Ah, är du taggad? Ja, så taggad man kan bli på jobbet. Oh, come on, Jesper. You can't be tired of this view yet. Ja, men nu är ju du ändå den första personen som någonsin gör det här med ellastbil. Hur känns det? Ja, men det känns lite kul och det är lite banbrytande. Pionjär. That's the spirit. Om man riktigt tur så kan man se en havsörn som är ute och flyger här uppe. Det har hänt en gång. Där låg den och led ungefär i höjd med lastbilen. De är stora. Setting aside the odd bird sighting, let's check on our map as we speed by the outskirts of Copenhagen towards our destination. Time to dock and unload our cargo of fizzy water. Nu är vi på Carlsberg i Danmark. Vad ska vi göra här? Här ska vi lasta av det vi lastar i Helsingborg. Det är 34 pallar vatten. Så 20 minuter max. Så nu ska vi åka och ladda och så äta lite lunch. After a lightning fast unload, Jesper is ready to charge batteries and eat something at Volvo Truck Center. Please note, this is the first time we have recharged since leaving Tomelilla. Nu ska vi ladda bilen. Så en lunchrast räcker för att ladda upp det vi behöver, eller? Ja, det gör det. Vi behöver stå 45-50 minuter. Och på den tiden har vi laddat upp den till 80-85%. Och det är precis vad vi behöver för att klara oss resten av dagen.
Both driver and truck are now ready for the return journey. How's the status on our batteries? Nu har vi 83% batteri. Och det är bra. Det är bra. Det kommer vi hem på utan problem. Skulle man märka att det skulle gå extra mycket batteri just den dagen eller någonting så kan man köra in och stödladda någonstans. Gillar du att göra många stopp per dag eller föredrar du att bara köra så länge som möjligt innan du stannar? Nej, jag gillar att göra lite stopp på dagen. Tycker om att komma av hytten och röra mig lite än att bara sitta still rakt upp och ner. Quite understandable, Jesper. Here we are, back on the border bridge, about to enter Sweden again. Would you tell us the battery status, please? Nu har vi ungefär 7 mil hem och batteriet ligger på 67%. Det är gott om batteri. Ja, det är det. Så enligt färddatorn ska vi kunna köra ungefär dubbelt så långt. I think we're just about ready to call it a day, seeing since everything has gone so smoothly. Nu är vi strax i Tomelilla. Ja, vi har ungefär 17 kilometer kvar. Så vad gör vi när vi kommer fram? Då parkerar vi lastbilen och kopplar in laddningen så den är fit for fight imorgon igen. I think a short summary of today's trip is in order. These figures look quite good, I must say, and everything has been absolutely delightful and completely free of any drama. Så, då är vi färdiga eller? Ja, det är vi. Nu har vi satt lastbilen på laddning så den är redo för en ny runda imorgon bitti. Vi har varit i Danmark, lossat, laddat en gång, kommit hem, gott om batteri över. Så allting är gott kanon. Så tack så mycket, ha det gott! Thanks for letting us hang with you today, Jesper. Keep trucking.